Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Take me back down the old dirt road. Helt jävla livrädd liksom. Så vad är det här jakt där? Då kommer jag inte vilja göra det någon mer. Så. Tjena! Här är timmerstugan. Välkommen in! När jag var 18 så flyttade jag ut i skogen för jag ville bort från Stockholm och hela storstadsstressen och allt sånt där. Det komiska var ju faktiskt att jag hatade träslöjd i plugget. Så att han fick ju oss att hålla på och hyvla på en liten bräda så här. Jag kommer inte ihåg vad det var, om det var typ en fågelholk eller något sånt där. Men han blev ju aldrig nöjd att den var helt plan. Så jag fick ju bara hålla på och hyvla. Jag hyvlade typ en sån här tjock bräda till att den var för tunn. Sen till sist då tyckte jag, nu har jag fått en perfekt plan. Och sa nej men den är för tunn, sa han nu. Så då fick jag göra om hela. Så jag var så här, aldrig med liksom träslöjd, jag bara hatade det. Och sen så, ja, på något sätt så hamnade jag ändå här sen. Jag gick ju ingen snickarbakgrund eller så här, utan jag kände ju bara, ja, det var ju bara drivkraften att få det här gjort. Så att det är bara learn by doing egentligen. Och det tror jag ju också mycket på liksom själv. Att man ska bara våga sig, kasta sig ut i det. Och bara våga göra egentligen med allting i livet. Så. Nej, men de här stigarna är ju bara viltstigar egentligen som rådjur och annat vilt har gått på. Jag har ju mycket haft lite älg faktiskt här över krönet här. De brukar hänga. Nej, det här är ju inga träd som jag bygger med. Det här är ju bara sly. Men annars är det ju mest gran som vi har här då. Den här är lite tanig då, den här. Men jag försöker hitta en som är rätt diameter och så rak som möjligt också. Så det är ju det jag bygger med för det mesta. Men det här har det hänt lite. Det är toppen av den där granen där som har dött. Rasat ner över den här björken. Ja, det var väl någonting att jag såg vad alla mina andra kompisar och var familj och vänner, och så pratade de om när man kommer in i det hamsterhjulet just. Och hela det köret. Och jag blev som avskräckt, liksom, väldigt så skräckt från det. Och att man kommer in i så som samhället och som alla andra gör. Och jag ville väl ta min egna väg helt enkelt. Och sen så blev jag väldigt inspirerad av en film som hette Alone in the Wilderness. Med Dick Proenneke. Han var i Alaska då och flyttade ut med bara en ryggsäck egentligen full med handverktyg. Och så kunde han bygga ett eget liv. Alltså bara en stuga och kunde försörja sig helt där ute i naturen. På bara de verktygen. Och det blev väldigt attraktivt för mig. Och jag såg så här, ja men det här kanske är möjligt, för min farfar har ju skog uppe. Och jag har ju varit uppe där på sommarloven och varit med honom. Och helt plötsligt så såg jag att värdet i det. Så här, man har ju inte tänkt det, man har ju tagit det för givet liksom, att man var uppe på sommarloven, sommarstugan liksom, och sånt där. Och bara hade skogen där. Men där såg jag bara, oh shit, det här kan faktiskt vara någonting som kanske jag vill hålla på med liksom, och göra. Och jag tänkte, hur ska det gå till? Så att jag sa det till mina föräldrar bara, men kan jag ta ett sabbatsår från plugget i alla fall? Det började liksom så, det var liksom ingångsgrejen att kunna förhandla, man ska säga, och kunna göra det så här. Att jag kommer fortsätta plugga sen. Men jag gjorde det där då, 1 år, flyttade ut hit. Först började jag i medans jag höll på och plugga. Så att det hade inte tagit studenten än. Jag kom upp hit på helger och sportlov och alla lov liksom som man kunde få. Och började hugga ner träd och sånt där. Med väldigt simpla verktyg som jag hade bara hittat på någon loppis här och så. Så att det gick ju väldigt dåligt, men det hände ju någonting i alla fall. Nej, men sen när jag flyttade ut hit och höll på att bygga, då blev det ju bara naturligt att jag skulle jaga såklart också. För min farfar var ju jägare och det var ju hela den kulturen som är här kring jakt och allting. Så att det var kanske 1 år in eller någonting i det, så tog jag sen jägarexamen. För annars hade jag bara varit med på jakt liksom. Så att, och då kunde jag jaga själv här på den här marken som min farsa nu också har, så här, runt här. Det var ju också ett sätt att kunna vara del av den här livsstilen. Att kunna vara självförsörjande. Jag får ju alla mina
resurser härifrån skogen. Alltså med byggmaterial och allting. Det var ju helt naturligt också att kunna få maten härifrån. Och jag hade ju inte tänkt filma det eller dokumentera resan någonting, utan det här var ju bara min egna spirituella resa, eller det som jag kände. Jag ville bara bryta mig loss från fågelboet liksom, hemma. Men min mamma sa att men du kan ju väl i alla fall filma det så här för egen del och så här med mobilen bara liksom, så att du har komma ihåg tillbaka. Så jag bara, men det är ju väl bra liksom, tänkte jag, så jag kan liksom komma ihåg lite vad jag gjort, min resa och sånt där. Och så fick jag en liten dagbok också, jag kan i alla fall skriva ner lite mina tankar och så här, min liksom journey så här. Så att jag filmade med mobilen helt enkelt, och sen så var ju så här, vad ska jag göra med det här materialet? Det var ju lite kul också att filma och hålla på liksom i skogen, hade ju något att göra också liksom, förutom att hugga. Och så blev det ju mycket material plötsligt som jag hade på mobilen, och jag var så här, vad ska jag göra med det här materialet? Så att jag hade något billigt redigeringsprogram och redigerade ihop det och lagrade, tänkte jag, bara på YouTube, liksom lägga ut det där så att jag hade det någonstans och kunde radera det där råmaterialet. Och sen så blev det bara att jag fortsatte med det. Det blev som bara en habit att göra det. Sen så fick ju det lite bara traction helt plötsligt. Att det fick lite visningar och folk började kommentera och så. Det var ju det ganska kul, så det blev lite morot att fortsätta med det. Så jag gjorde ju det sen 1 år under hela bygget på det sättet. Nej, den här skogen är ju i princip helt orörd på väldigt länge. Det är därför det ser ut så här. Det är ju inte någon nyplantering eller där det bara växer gran eller så här, som många skogar här. Så det gillar jag här. Så att jag försöker fortsätta att hålla den skogen som är här genom att inte bara göra kalhyggen och hugga ner allting, utan jag plockhugger ju det jag behöver. Så att jag ser ut en stor gran till exempel. Just här är det väldigt, inte så himla grova träd. För här är ganska högt här nu uppe där vi går nu här på stenen här. Men för att inte just bara hugga ner allting och sen plantera så att alla är i samma ålder. Och samma art egentligen av träd. Så att det är den här blandskogen. Lite kortfattat i alla fall sen. Så den här stora filmen då på 1 år, den som jag redigerade ihop den fick ju då helt plötsligt gick ju viralt, om man kan kalla det så. Och då blev det så här, okej, det här är ju någonting som jag kan, om jag satsar lite mer på det här, skulle det här kunna vara ett sätt att kunna tjäna pengar på. Då kan jag ju helt plötsligt göra det här. Att det här kan bli, alltså så jag kan motivera till att jag kan fortsätta med det och inte plugga på alltså göra något annat liksom, som skulle hamna. Jag hade ju tänkt bli gärna skogsmästare eller jägmästare och jobba inom skogen. Det var ju också stor passion där. Men sen tänkte jag, det här som jag gör och vara egen och bygga det här och den här livsstilen, det jag lär mig att göra på egen hand såg jag var mycket mera lärorikt än att sitta i skolbänken. Alltså få det från någon annan och kunna göra det själv och de misstagen och det där praktiska. För jag gick ju natur innan. Så det var ju egentligen bara teoretiskt. Vi gjorde ju såklart experiment och sånt där i skolan, men det var ju också väldigt, alltså det är en väldigt säker miljö om man säger så. Man är inte ute i skogen där det kan bara hända vad som helst. Det var en helt annan lärorik aspekt och bara en helt annan grej. Så jag såg verkligen värdet i det och jag vill fortsätta med mitt liv på det här sättet och inte hamna tillbaka i skolbänken och plugga. Nej, så här ser den ut utifrån. Så att det är ju bara stockarnas naturliga form som har byggt den. Jag hade ju inte ritat egentligen någon speciell ritning som jag gick efter. Det var ju kanske innemåtten som jag försökte gå efter. Men annars så är det ju stockarnas naturliga form och det som har gjort charmen i stugan. Så att jag har ju upptäckt det mycket. Bygger man på det här sättet så kan det typ inte bli fel. Alltså det blir ju stockarna och det som berättar historien och charmen och sånt där. Man har sågat virke och sånt där, då förlorar man ju det. Så att det ska jag försöka få till nu på nästa projekt också. Fast på ett annat sätt då, som blir uteköket här framför då. Den här yxan har jag faktiskt designat själv. Som efter de åren lite vad jag kände att jag behövde i skogen. Och ganska packable. Alltså så här litet format men ändå stort huvud. Och ni ville ju ha en pryl som skulle auktioneras bort till välgörenhetsändamål på Tradera. Och då tänkte jag att den här skulle vara den. Det här är nummer 20 nämligen. Som betyder lite för mig. Jag har ju 01. Så den här brukar jag ha för bilder och sånt att ta. Och så får man med fodral såklart. Också som jag har. Som också är handgjort. Med riktigt läder. Jag tänkte ju först om jag skulle göra torvtak. Alltså grästak.
Men man måste ju ha så himla bra torv också för det. Och sen har vi mycket tegelpannor här från innan kriget då, som har bränt. Så att de håller ju väldigt länge. Men sen vill jag ändå ha lite av den här känslan just från torvtak där man kör med näver. Så här. Så att jag gjorde det en kombination, om man säger, av det taket och det med tegelpannor. Då. Bara för att jag vill inte ha någon plåt här, metall eller någonting. Det skulle ju sticka ut för mycket. Och sen vill jag inte heller bara ha trä då, liksom, som går över. För det ruttnar ju också med tiden. Medan näver, det håller ju, jag tror att det är 100 år plus, om det inte är liksom 1000 till och med. Jag tror att det ruttnar typ aldrig, om det ens finns så dokumenterat så länge. Men jag vet att det håller väldigt länge. Så att det blir ju bara naturligt att det krullar ihop sig sen när det sticker ut länge. Så det blir ju en naturlig droppkant där också. Där vattnet bara droppar av och inte kommer så mycket i alla fall på brädan här, på vindskivan. Så att jag tycker att ändå att det har hållit upp bra än så länge. Även fast det är lite min hemmagjorda variant på det här liksom. Och bara kombinera det med tegelpannor. Det är såklart det som sticker ut mest är ju det första gången jag sköt min första vilt. Som var liksom en bock. Den här frossan som man får liksom efter man har skjutit det. Så här, hur rädd man var liksom. Man satt på pass. Det är alltid kul att tänka tillbaka på vad skillnaden är liksom, så här, från nu. Och när man sköt sitt första. Det blir så himla laddat. Så här. Det är ju mycket större än när man till exempel fiskar. Det finns ju någonting i oss just när vi fiskar också. När man får det här napp liksom, som verkligen är primitivt i oss. Men det här är ännu större när vi liksom jagar. Och liksom har det här stora bytet som liksom fält. Och innan dess så blev jag ju så här utskälld av rådjur som de brukar göra när man blir skrämda när de skäller. Så här. Jag hade då att jag såg en get lite längre bort som jag höll på att kolla på när jag gick i skogen. Och sen så då var det lite halvt upp liksom på morgonen tills jag höll på att försöka smyga mig ut i det här passet då. Och då så kollade jag på den och sen från ingenstans så bara reste det sig en bock bara typ 1 meter eller 2 meter precis framför mig. Och så började den ju skrika så här och jag visste inte att de gjorde det, att de skällde så där. Så jag blev helt jävla livrädd liksom. Så jag bara, är det här jakt där? Då kommer jag inte vilja göra det någon mer. Så det var liksom det absolut det första som hände när jag precis hade tagit jägarexamen. Och var ute själv. Så jag var ju van vid att man hör bilar och flygplan utanför hela tiden, huset liksom. Och sen till det här då är det helt andra ljud som man vänjer sig vid. De här stora blockerna som man ser här, den kommer från jordkällan. Det var, som sagt, vi har ju mycket sten här. Så att jag hade ju tänkt på, men jag ska ha en jordkällare under. Det var inte bara så om man säger så, det var ju bara sten som jag stötte på. Så den här stora blockerna, de kommer från att jag har klyvt en stor sån här sten som jag såg där. Så klyvde jag upp den i såna här lite mer behändiga delar som jag sen kunde få ur själva gropen. Men sen så kom ju de till användning här framme för grunden sen då. För jag grävde ju här nämligen och sen gjorde jag den här verandan. Så då behövde jag ju expandera här lite med stenmuren runt sådär. Så blir det lite fint för man ser ju här också hur jag har slagit för hand och sen med kila då. Spräckt stenarna. Nej, det var ju många kalla nätter såklart under vintern. Jag hade ju ett gammalt tält från armén, 12-mannatält här ute som jag brukade elda liksom i. Men det var ju bara att vara ute liksom, och köra medan det var kallt och kalla händer liksom, och allting runt om. Men jag kommer ihåg en dag, det var en höstdag dock, när det var väldigt kallt runt om. Och jag hade bara köttat på, du vet, jag körde ju hela dagar och långt ut på kvällarna liksom, och höll på, för jag ville ju få det här gjort. Och sen så tänkte jag, men det var så himla kallt så jag gick in i det där med tältet och började elda i den och var så här, jäklar vad skönt det blir. Så bara satte man sig ner och bara låg där och sen så la jag mig ner lite grann. Och jag kommer inte ihåg vad klockan var, men sen så bara kollade jag vad klockan var. Då hade det gått 5 timmar, då hade jag somnat mitt på dagen där. Så då var man ganska slutkörd. Så. Nej, och sen så helt enkelt så började jag bygga på möblerna. Och så här gjorde jag det här bordet. Till exempel var det första möbeln som jag gjorde i stugan. Och det är 2 stycken grova almskivor då, som jag har satt ihop med de här flera stycken. De har små bowties liksom i mitten som håller ihop det. Och sen bara plugg och kil egentligen som håller ihop för benen. Och det här är lite av mina första troféer också. De 3 första rådjuren som jag sköt. De 3 första bockarna. Så det här är första som jag sköt när jag hade riktigt sån här frossa som man får efter man sköt första. Och sen är det andra och tredje. De kände ändå att de vill jag spara och sätta upp så här vid sängen. Just lite som minne. Det hade varit kul att
kanske om nästa generation, om man liksom bevarar den här stugan, att det kunde bli lite som ett museum eller vad man vill kalla det här. Att man har det här och själva storyn bakom det och har verktygen kvar. Men det här var faktiskt min farfar som sköt den här dovhjorten. Som också är de första hornen som jag också fick. Så därför fick den också sättas upp här. Som också betyder lite för mig. Och den här rävsvansen här, det är också den första jakten som jag var med min farfar då. Så han sköt den här räven med mig när jag var kanske 7-8 eller någonting sånt där. Och satt upp. Så den betyder också lite för mig. Så den får också hänga där. Till exempel ett av de problem som jag hade som var störst, som kom först i resan, var just efter att jag hade fällt träden. Och sen så hade jag fällt, kvistat, kapat upp och nu ska jag flytta dem hit ner till stugan från skogen här uppe. Och det gick ju inte. Jag kunde inte flytta dem. Så det var så här, ja, hur gör jag nu? Nu är jag fast där liksom. Så nu gick det liksom inte. Jag försökte liksom på alla sätt och vis och jag kunde ju ingenting heller. Jag visste liksom inte hävstångseffekten och sånt där. Visste jag inte. Men det är sånt man upptäcker. Och sen var det också med tid sen när det började närma sig våren. Då hade ju stockarna börjat torka mer. Så då blev det helt plötsligt betydligt lättare och det gick att flytta ner den. Så att det är också det här med att allting går med tid som upptäckt. Och att man liksom inte behöver ha man ska inte ha den här stressen av att det måste funka. Oftast så löser man det med tid. Och det är betydligt, eller väldigt nyttigt. Liksom också att man inte får det här att man måste att det hela tiden ska lösa sig. Problemet det kommer lösa sig. Du måste bara backa lite ett steg liksom. Nej, sen brukar jag nu här på vårkanten tappa lite sav också. Lite björksav. Vi ska se om det har droppat något på den här. Jag har 2 stycken som är igång här. Som jag satte precis igår. Den här verkar droppa lite dåligt än så länge. Det kanske är björken eller att det är lite tidigt fortfarande. Den här sätter vi också. Det är ju typ som vatten, lite sötat liksom vatten. Men det är väldigt nyttigt också. Nu vet jag inte om jag säger rätt, men det är väl massa liksom mineraler och sånt, antioxidanter och sånt i det. Ja, det är en kopp i alla fall så länge. Får det här stå här och droppa liksom. Jag byggde ju stugan sen så att det är helt under tak. Det var ju det viktiga, att få allting så att det är helt tätt under tak och få till det så bra som möjligt. Sen började jag hålla på med all inredning och vedspisen också. Den öppna spisen och allting. Försökte göra en riktigt gedigen, lite mera hedra så som man gjorde förr, att det är en vit putsad liksom, som jag tycker det passar bra. Det ska ju vara till en sån här typ av stuga. Så är det en liten insats också med en sån här gammal Husqvarna-spis. Vedeldad. Så kan man ändå elda öppet också, mera för mysbrasa och få ljus. För jag behöver ju elda just för att det blir ju så mörkt här inne, för att få ljus, värme och såklart för att kunna laga mat. Annars är det ju mycket fotogenlampor och stearin och sånt där man kör. För det blir väldigt mörkt där på vintern annars. Men tänder man en brasa så här, så man kan tända öppet så lyser det upp betydligt. Det är ju det som folk gillar också i mina filmer, att man ser det här naturliga ljuset och att det inte bara artificiellt ljus. Sen här är själva jordkällan också, som jag gjorde. En klassisk lucka i golvet så här. Får man gå ner bland alla spindlar, som det också har blivit mycket. Nej, men här har jag mest lingonsylt och äppelmos och inlagda gurkor, lite saft och så vidare och så vidare. Sen så ska jag odla nu då till nästa säsong nya potatis och morötter och lök och allt sånt där. Och lite svamp och sånt där. Är det här. Men det behöver fyllas på nu. Det blir nu till våren och sommaren här. Och sen nu då, det nästa som blir, det är att jag kan ju laga mat såklart ute lite. Jag har en liten eldplats, liksom eldstad där. Men annars så är det är lättast att laga mat här inne. Men grejen är på sommaren, det blir ju också varmt här inne. Man eldar ju allt med ved liksom och sånt där. Och det är lite begränsad yta här. Så mitt nästa projekt är att bygga ett riktigt fullskaligt utekök där. Då kommer jag också ha en brödugn / pizzaugn liksom, och man kan liksom röka kött och kallrök och allt sånt där. Och så blir allting under tak också där ute. Det blir som stolpar som står rakt upp. Lite svårt att förklara så här annars. Men det är så här de ser ut. Så att det har ju varit en rundstock innan. Och så har jag bilat båda sidorna, alla 4 här. Så blir det en balk då. Så jag har huggit med yxa alltså. Så. Man får till det.
Och på så sätt så kan man bygga med stående virke då. Här var en som jag inte hade fått till 6 meter lång. Så då fick jag göra en sån här japansk skarvknuta. Scarf joint. Watery go heter det på japanska, men jag kan inte riktigt säga. Jag butchar säkert det uttalet, men det är så den heter i alla fall. Så att det som håller ihop det egentligen, det är de här 2 kilarna. Den spänningen däremellan, så pressas de ut från varandra in i det här då, som håller ihop det. Så det här ska vara, om man har gjort det, eller om jag har gjort det nu tillräckligt korrekt då, så ska det vara lika starkt som själva balken annars också. Och sen är det ju alla de här knutarna bara som håller ihop flera balkar. Och så blir det som ett legopussel egentligen. Så jag har ju gjort klart alla balkarna, de ligger under den här pressändningen också resterande. Alla nu. Så att nu är det stora sen att bränna de här. För att det är också en japansk teknik att bevara trä på. Som jag har gjort likt med vindskivorna, dörren och altanen och sånt där. Sådana delar som är utsatt liksom, för mycket väder och vind. Men jag tänkte jag ska göra det på hela byggnaden. Bara för liksom hedra tekniken lite, eller vad man säger. Och det ska jag såklart också göra helt för hand, liksom, med handverktyg. Men det här kommer ju också inte ha några väggar runt, det kommer bara vara tak. Men det är bara jag vill bara lära mig den konstruktionen. För det fascinerar mig otroligt mycket. Jag har varit liksom på kurser lite utåt i landet också. Så det jag har gjort med den här är att jag har bränt den över öppen eld. Här är det här stora, här i mitten här, som är eldat. Och sen är det bara att borsta av så här. Kör på. Efter jag har bränt alla balkar och gjort det här, väldigt tidskrävande i arbetet, men då är alla balkar sen klara. Vi hade ju mycket älg, så jag var ju med på lite älgjakt och så här. Nu har jag ju typ ingen älg alls kvar här, så jag tycker att det känns helt meningslöst att bara sitta på pass och vänta efter en älg. Så att jag började ta tag lite samma på det också, det här ensamvarg. Dock börjar jag nu tro, inte så mycket på ensamvarg, men lite då med jakten också, att jag kan vara själv och jaga utan jaktlag. Liksom så, jaga rådjur, bäver och vildsvin mest. Och sen fågel också lite grann. Nu i alla fall så tycker jag det är mycket roligare än vad det har varit tidigare med jaktlaget och det här stora och vänta in älgen och allt det där. Liksom. Jag behöver inte ha så pass mycket kött. Liksom. Jag ser det också lite så att jag kan liksom skjuta någonting som jag själv kan ta hand om. Det är det liksom, jag gillar den formen, till exempel med rådjur och sådär. Så är det ju också jag som tar reda på allting själv också. Kanske med ett jaktlag så kanske man tänker så här, varför håller du på att ta reda på pälsen? Lite så stigman och hur det alltid har varit och gått till. Medan jag är så här, jag vill ju ha det här liksom, som jag sitter på, de pälsarna liksom, och bereda själv och torka liksom, och försöka ta vara på så mycket som möjligt av djuret. Nu med mig, med YouTube-kanalen, att försöka fånga det här med videoformat liksom, på ett bra sätt. För mycket är det jag har läst mig till eller hört från andra och sånt där. Och sen så får jag bara testa mig på det helt enkelt själv och se om det funkar eller inte. Så att jag säger ju inte att det jag gör är det som är korrekt eller rätt. Det är ju bara mitt sätt. Så jag lär mig under resans gång. Liksom. Så det är mycket misstag och sånt såklart också i mina YouTube-videos. Men tycker det är lite charmen då, för då kan ju tittaren se det. Lite, de ser ju vad jag gör och så får man ju tolka det hur man vill själv. Liksom. Jag vill ju också ta det till nästa steg, för jag hade ju sågat virke för timmerstugan. För själva takstolarna då, för taket. Det visste jag inte hur jag skulle göra annars. Så det finns ju vissa sätt som jag har ändå gjort det lättare för mig, som jag inte kunde. Liksom. Men det gör jag nu själv till den här. Så att det är en stor kransåg då. Så har man en som står under och en som står över. Och det är därför den är upphöjd så här. Så kan man såga eget virke. Så det är det jag har gjort lite här då, också kan man säga. Annars så är det ju, på engelska heter det ju pit saw. Alltså att det var i en grav. Man stod liksom nergrävd. Så man hade grävt ner ett dike, så stod en i diket och en stod över. Det är ju lättare med ett dike, för då behöver man ju inte liksom med mankraft lyfta hela balken upp hit. Men jag vill inte liksom, alltså det är mer en permanent grej. Jag kommer ju inte ha det där. Jag måste ju gräva liksom en 2 meters och djup och lång liksom grav så här. För att göra det. Så att det här är ett sätt som man kan göra om man vill göra lite tillfälligt, om man säger så. Göra de här bockarna upp så här. Sen så är det ju såklart att hade jag gjort det här med eldrivna verktyg hade det gått betydligt fortare. Men det är lite själva grejen att jag var ju också väldigt bestämd och naiv, lite kanske extrem då i min mindset, att jag ville göra det så att jag kan visa för mig själv att det går, att jag kan göra det för just han. Så att om någon ger mig en yxa liksom, så vet jag att jag kommer klara mig. Det är själva den grejen. Så det är inte så här, vad har jag, du vet, hur får jag ström liksom? Det är som man inte är så, bara helt handikappad liksom, till det. Man är ju helt som en slav till ström och wifi liksom, vanligtvis. Så jag ville kunna
bevisa för mig själv också att jag vet det, liksom, att jag kan. Och vad som kommer upp för hinder och hur man kommer runt det och sånt där. Och jag märkte att när man är begränsad med vad man har för någonting så är man också som mest kreativ. Annars så direkt när man ser ett problem, då har man ju en lösning att jag behöver den här maskinen, liksom det här verktyget, eller en grävmaskin eller whatever. Liksom. Medan när man har det här problemet att om jag måste flytta den här stenen eller den här stocken, om man inte har allt det där, då måste man helt plötsligt vara betydligt mer kreativ. Och man blir ju tvungen till det också. Det här är den som kommer stå på stenen. Om man kan se här så har jag gjort det med stämjärn och en skulp. Liksom så här. Fått ut allt det här. Och så är det här format efter stenen. Så den här kan stå lodrätt rakt upp på stenen. Det är så som jag kom på hur jag kunde göra, genom att kolla tillbaks då, hur man gjorde förr. Hur man kunde göra grunden utan att gjuta plintarna. För det är ju också ett sätt som jag kringgick, om man säger det, att göra det helt för hand. Jag försöker ju bara nörda in mig. Hur kan man göra det utan att gjuta liksom, plintarna? För varför jag göt plintarna var för att det är betydligt lättare då att få det i nivå. För då kan du bara gjuta upp till den höjden som du vill ha det i. Så alla 4 är i samma nivå. Nu med den här tekniken, nu kan jag bara ställa 4 stycken stenar. Det spelar ingen roll vilken höjd de är i. De kan vara helt olika höjder. Och sen är det bara passa in den här balken, så står den upp. Och sen så kör man med vatten då, eller om man vill köra med laser. Men om man vill göra det helt för hand då, som jag gjorde också med slang och vatten. Så jag tog vatten från tunnan med en slang. Och sen så gick jag med slangen mot de här stolparna. Och då är den höjden i slangen i den änden är samma som vattennivån i tunnan där. Så då vet jag att jag ritar det strecket. Då är alla exakt samma höjd som det här. Överallt. Så jag ritar det strecket och sen kan jag bara mäta från det strecket upp till hur högt taket ska vara på alla punkter. Så då blir taket helt i våg ändå. Så då behöver jag inte ha att grunden är också i våg. Liksom. Då är det bara att taket är det. Nej, men det här är ju den kransågen som jag pratade om där utanför. Där man kör 2 manna. En står i den ändan och den här i den här ändan. Så gjorde jag det här handtaget i trä själv då. Just för att man ska kunna justera den. Var man vill ha den någonstans, handtaget i vilken position. Beroende på hur lång den andra personen är. Den andra kanske är kortare liksom och vill ha den närmare där och sådär. Så den här kan justeras bort. Och att man kan ta bort den, för om sågen fastnar, om man vill kunna dra ur hela, då är handtaget i vägen. Så då kan man bara med den här kilen ta bort den och så får man bort handtaget. Så kan man dra ur hela sågen då. Det var också en viktig detalj som vi upptäckte snabbt att man behöver kunna göra. Nej, sen är det flera gamla verktyg här. Den här använder jag mycket nu när jag gör uteköket för att göra själva hålen för där tapparna då kommer in. Så mycket att borra då med den här. Det här är ett sånt verktyg som jag kollat på länge sedan jag velat ha så här gammalt. För den här kan man borra nämligen precis helt vertikalt då med stolpen, helt 90 grader. Och så lite den här yxan. Den använder jag för, som jag pratade om där, bila stockarna så de blir balkar då. Då har man den här stora. Och så står man uppe på stocken. Och så hugger man mellan benen. Varför handtaget är så här långt just är för att man inte ska kunna hugga sig i fötterna. Så när folk ser att jag håller på och hugger där barfota och sånt där med den här emellan och de är livrädda. Då är jag så här, ja men det går inte att göra ens. För att handtaget är så långt och äggen är så lång så den tar ju i där innan. Den åker ju inte förbi mina fötter. Jag står med mina fötter bakom liksom stocken. Och så där. Men längre då såklart. Du ser skaftet är ju långt. Det tar i golvet annars. Så att det är just varför den här yxan är formad som den är. Så alla yxor, de har ju en användning liksom. Ett användningsområde. Det är därför de ser olika ut och sånt där. Flickvännen säger så här, varför har du så mycket yxor liksom? Men nästan, ja men det är för en specifik ändamål liksom. Samma som den här också. Lite speciell. Så det är så här tväryxa. Som är sådär. Det är för att kunna göra en plan yta. Fast man står uppe då. Så kan man hugga så här. Och plana den. Eller så här. Om man vill stå så. Och liksom plana. Sen är det den här sängen också. Den var ju en andra möbeln som jag sen behövde göra. Också helt lite bastant. För det fick bli det. Men jag gillar det här lite med maffiga liksom. Känslan. Det passar den här stilen. Sen så är det så att jag har ju inte mitt vapenskåp här. För jag är inte skriven här. Utan det är ju på gården där jag egentligen bor. Men det här är ju här jag hänger som mest. Och hela kanalen och där liksom är ja men jaktkojan om man kan kalla det jaktstugan.
Så att jag tog med vapnena som jag jagar med lite här. Det här är ju en 222 då. Jag hade en 6,5 förut som jag jagade mycket älg med. Som jag säger, det är inte så mycket älg nu här längre. Så att jag bytte faktiskt till en sån här 222 för att jaga mer med rådjur och bäver och sånt. För jag tycker dels att den här är mer behändig, lite mindre och sånt. Mindre rekyl och sånt där, mindre ammunition. Jag har märkt liksom att jag känner att det är betydligt bättre för rådjur just. Och sen kan man ju också köra mycket för fågel också med den här. Så att jag gillar den här skarpt. Sen kanske jag kommer flytta tillbaka sen till liksom, lite mera för älgjakt och sånt där. Jag har ju den här som är betydligt mycket grövre, om man säger så, ammunition. 358 Norma Magnum. Som man skjuter liksom elefantbössa med. Jag tycker ju om den här för vildsvin då. Bara för att jag har haft mycket att de försöker ju attackera den efter man har skjutit. De är väldigt aggressiva, de som vi har runt omkring här. Så att det här tycker jag är väldigt bra. Så att det är den. Och sen är det hagelbössor. En vanlig Husqvarna. Gammal sådan, hedlig, side by side. Sådär. Väldigt lätt och behändig. Men sen har jag också en drilling. Då, så att man har kula också då. Och hagel för varsin. Så att den är väldigt fin. Den här är från min farfar då. Alla dess mönster och sånt där. Så den här betyder lite för mig. Och då kan man enkelt där då byta till kula. Och då kommer upp, som man ser, det här siktet där. Nu har jag en röd punkt här på då. Men annars så fälls den där upp. Så är lite kul. Nej, men det här är ju en Merkel då. Made in GDR, vad det nu betyder. Får ni kommentera annars på videon, för det vet inte jag riktigt historien bakom där. Och ett riktigt så här gammalt aimpoint-sikte från min farfar. Så den här har hängt med ett tag. Och han har ju berättat att han har kunnat skjuta liksom 3 stycken rådjur med den här. Alltså på samma tillfälle. Han sköt liksom vardera på hagel och sen sprang den andra lite längre ifrån. Ställde sig med bredsidan. Kunde ta den med kula. Så att man kan vara väldigt effektiv på det här sättet också. Liksom. Men som sagt, jag har inte jagat så jättemycket. Jag har inte så jättestor jaktkarriär än. Jag hoppas ju kunna få det med åren och få lite mer jakthistoria och sånt där. 358 Norma Magnum. Det är de här. Så där har vi den. Här är den här för 222an. Helmantlat och halvmantlat här också. Jag sköt ett rådjur med den här en gång. Den här 358 Norma Magnum. Men det gör jag aldrig om igen. För det tyckte jag var betydligt för mycket köttförstörelse för den. Så att det var därför jag började köra med den här 222an då. Den här som jag har på mig nu är ju lite mindre Kaström-kniv då. Den brukar jag alltid ha på bältet. Bara för att jag tycker att man är liksom mer smidig. Jag håller på att jobba mycket och bygger mycket. Jag vill kunna röra mig och sånt där. Så jag tycker den här är behändigare. Annars så är det ju en större modell. Kanske mer lämplig man drar iväg och jagar och sånt där. Så jag har ju ganska mycket knivar egentligen. Men den där är typ nästan alltid på bältet. Den här får man också med då med yxan. Det är Certificate of Authenticity. Så det betyder bara vilken modell det är, vilket nummer, vilket stål, handtag, sheath, alltså fodralet och när den gjordes då. Och sen är det de 3 som har gjort den här yxan, de har signerat den. Han som smider gör handtaget och sen hon som sömmerskan då, som gör själva läderfodralet. Och sen har jag signerat den där. Så det är inte jag som gör de här yxorna utan det är bara min design, om man säger så. Och så loggan där. Så det är bara för att visa att den är verkligen gjord för handgjord och inte något från Kina som är massproducerat. Ja, men jag har ju en hund också, en forster som heter Barr. Efternamnet kommer ju från att jag heter ju Granqvist så han fick bli Barret då, så här, på själva granen. När jag jobbar och sånt där brukar jag ligga på verandan och springa med mig och sånt där. Och så som jakthund också. Så att han har varit med i 5 år blir det nu. Men ett annat roligt minne också, det är, jag har ju mycket lodjur runt här omkring. Så att många av de träden när jag fällt och sen har det kommit ny snö på dem. De har ju sett att lodjuren har gått så här på.
att jag gick ju en promenad med hunden. Bara ledde mig in där i skogen då, så såg jag att han stod på ett träd liksom, och tittade upp där. Så jag tog i ficklampan och försökte kolla upp bland trädtoppen. Så såg jag bara som att det hoppade någonting mellan grantopparna, precis som Batman, helt ljudlös så här. Bara hoppade i skuggan så här. Och så på kanske bara en halv sekund liksom, så hoppade han ner typ hälften av den här granen då, satt på grenen och tittade rakt mot oss här, med de här stora ögonen liksom, som lös upp. Och jag försökte ta Barr då liksom i kopplet liksom, ja nu går vi härifrån liksom. Och sen från ingenstans så hoppade han ju över våran axel, eller min axel då så här, och Barr liksom så här efter. Liksom så, fast jag höll ju i honom så här. Så det var ju precis att jag hade kunnat typ nudda lodjuret om jag hade velat. Så att det är väldigt, de är väldigt omkring här liksom. Ja, nu är vi i den virtuella världen här och ska skjuta tydligen. Nu ska vi se. Sköt vi en gris. Ja, nu fick jag den värsta kronhjorten. Där ja. Nu ska vi se. Vad står mina poäng då? 12 870. Jag fick 17 870 men 73% accuracy. Men jag fick lite penalties, det var det. Jag tror att det var för att jag bara sköt så här in i backen, kanske den inte gillade. Jag sa side liksom shots. Ja men tack för idag då, att ni kom upp. Kul. Jag kommer behöva fortsätta hålla på och bränna på de här balkarna som ni såg för ut i köket. Men vi ses ju sen till sommaren faktiskt. Lite överraskning där till hösten sen kanske. Ja men tack för att ni tittade in. Det är lite i mitt liv och var det här. Så får ni ha det bra. Hej då!